genom Leskovac. Måndag kväll, sista måndag i juni månad, den 28 juni. Och kolla vilken söt hund som stod i dörröppningen. Vart? Det stod där, det var en vit liten lukte. Nej, det var inte den, det var en annan linje. Abba, vad heter det? Kommer Goran då? Ja. Vad för han ska han komma? Han vill väl här säga hej då. Han fick inte säga då. Det borde jag ha gjort. Wifi funkar, men om elen kommer tillbaka, det borde de också. Elen funkar, nej, wifi funkar. Jo, det funkade när vi gick. Gjorde det? Vi testade, jag tror det, när var det? Det var väl... Det gick jättetrött. Nej, det gick... Nej, jag kollade ju. Det var inte inne på. Det beror på vilken wifi du var inne på. Du var inne på den första vi hade, men det var då. Jaha. Vad sa han då? Vad sa du då?
Vad ska jag säga? Hej. Ni bara sa hej och gick därifrån. Ja, vi satt där en stund och snackade lite. Men vi är inte släkt med honom eftersom att han ju sett sig inte bor där så. Precis. Här kör vi. Du vet god råd där. Inte jag god råd. Mm. Pappa, du vet att Jolle och Emma är inte vår släkt. Stil, jag vet inte, extra släkt. Inte du är lilla släkt. Men inte riktigt. Så går det någon genal lite? Nej, dinkin snajka. Åker ni inte till ett annat nu? Jo. Nej. Vad är det här för något? Råda cash. Precis. Vad är det för något? Ja, det var här det vi köpte. Det var här vi köpte Galeb. Var det? Ja. Det är just det. På Orådun? På Orådun och stås av den här parken. På det är just det. Fast här är inte jag var inne, så det ska bli lite kul. Vad köper vi där på skinnet från? Ah, pappa, kom ihåg, vi ska köpa potatis och sånt. Potatis? Ja. Vi är till Jovetsch. Du vet, då är det problemet.